Vi ska titta på om den här funktionen är deriverbar för x lika med 1. Och vi kan ju börja och se om de här två går ihop, alltså att funktionen är kontinuerlig när x är 1. Så då tar vi x upphöjt till 2 och när x är 1, även om att den inte nu får anta värdet 1, så kan jag tänka mig att det är oändligt, oändligt nära 1. Så jag räknar med en etta här. 1 upphöjt till 2, det är 1. Och vi kan rita den här med en röd färg. Jag kan börja med att stryka över den så här. Eller nu blev den blå här. Vi ska ha en röd färg. Så. Och så sen så tar vi och ritar. 1 upphöjt till 2, det är 1. Sätter jag in en nolla. 0 upphöjt till 2, det är 0. 1 minus 1 upphöjt till 2, det är 1. Och minus 2 upphöjt till 2, det är 4. Så jag får den där delen där. Och här så sätter jag in en etta då. 3 gånger 1, det är 3. Minus 2, det blir också 1. Kan vi rita den blå här. Tar jag den blå färgen. Och så sen så tar jag nästa då när x är 2. 3 gånger 2, det är 6. Minus 2, det är 4. Så då ser den ut så där. Och det här, det är en rät linje så att den ser ut så. Och här borta så har jag den här parabelformen som är lite klurig för mig att få till. Jag har ju en fin linjal annars som jag brukar använda om jag har så där någonting ser den ut. Så den här connectar ju. Så frågan är ju då här om vänsterderivatan och högerderivatan blir likadan. Så om vi tittar så här på vänsterderivatan. När x är lika med 1 då. Så där. Och så tittar vi här då. Då har vi f av x lika med x i kvadrat. Så f prim x är lika med 2x. Och nu tänker jag mig att jag närmar mig x lika med 1. Jag räknar ju även som sagt att den inte antar 1. Så räknar jag mig lika med 1 här, lika med 1 här. Och så sen så sätter jag in en etta. Så det blir då f prim 1 här. Det blir då 2. Så där. Så här har vi då vänsterderivatan. Den är 2. Sen tittar vi på högerderivatan. När x är lika med 1. Då får vi f av x är lika med 3x minus 2. Vi närmar oss längs den här då. Och då får jag att f prim av x, det är ju lika med lutningen på den här linjen. Och den är ju 3. Sådär. Så, och den är ju alltid 3. Så f prim 1 är lika med 3. Men 2, det är ju inte samma som 3. Så vänsterderivatan och högerderivatan blir olika stora. Så vänster derivata och höger derivatan blir inte lika stora, alltså är funktionen inte deriverbar när x är lika med 1. Så svar nej, funktionen ej deriverbar när x är lika med 1.